Vad bra. Jag börjar. Ja, det här, vi bjuder på två pass idag. Cirka 25-30 minuters stick i luften. Plus actiontider. Som jag upplever det i alla fall, så kommer man ha ett leende som räcker jullovet ut när man har gjort det här tillsammans. Nu ska vi se. Nu ska vi det här då. Ja, det kommer ju för att vara lite inspelning och lite streaming också, som vi tänker på det. Och det gäller alltid. Då har vi lite förutsättningar här. I år så har vi utökat med två sträckor. Vi ska alltså ifrån Golub söderut mot Krymsk och tillbaka mot Stadium Ayanapa och sen mot plats Anna. Två sådana resor blir det. Och vädret är ingen faktor idag. Det är minus 6 grader. Målbas 1300 meter. Sikten är god. Vind är ingen. Och vi kommer flyga på cirka 400 meter. Mach 0,55. Det blir cirka 650 kilometer. Och vi kommer att försöka ställa ut på andra passet avstånd 15 innan B5. Det gäller alltså andra passet. Vi kommer köra ett pass först och känna på lite grann. Och så, ett tank. Vi har då rullat över på formationen upp till 24 flygplan. Och vi fyller den symmetriskt med reservgrupperna gul 1 och gul 5. Så, det här är ett litet schema. Vi kommer alltså in i cockpit 12.10. Då laddar vi staben Markström till 12.15. Det är cirka tider här och servertid. 12.15 motorstart. 12.20 taxi gruppvis enligt ordning till bana 04. Och planerat på första pådrag och första gruppstart är cirka 12.30. Och det kommer alltså vara 2-3 sekunder mellan rotarna. Därefter högersväng. Och så samlar man sin grupp mot B1. Och vi försöker samla då också på röd. Gruppen röd 1 på vägen mot B2. Så avsikten är julgran klar vid B2. Annars så kommer vi göra samlingssväng där om det behövs. Och efter B5 som är Stadium Ayanapa. Där kommer vi alltså upplösa granen gruppvis och därefter mot plats 90.01. Och första gruppen kommer landa cirka 13.00 på banan 04 och taxa till västra plattan. Markström, kupé och tanka. Och så tar vi en kort bensträckare, en liten debrief där. Och nästa pass cirka 13.15 servertid då. Och då gör vi om alltihopa. Vi taxar gruppvis ordning enligt ordet bana 04 och 13.30 planerat första pådrag och likadant högersväng. Och så repeterar vi passet där. Cirka 14.00 så kommer vi landa igen 90.01 och taxa till västra plattan. Markström, kupé, debrief och tackview med lite lärdomar där. Kan vara lite trevligt att titta på om någon vill se någonting eller sådär. Också. Och nästa bild och grupp och formering då. Det här är inga konstigheter, det är gruppcheferna som sköter allting här. Och om säkerheten tillåter så kommer vi flyga formerat 50-20 meter mellan flygplan. Annars så går vi upp vid säkerheten framför allt här, för att vi ska inte hålla på att haverera och greja här och spåna om och greja, utan det är ju flygningen vi ska ägna oss åt. Så att då öppnar vi upp formeringen lite 20-30 meter mellan flygplan. Det är möjligt att man kan tajta till det lite i andra passet. Men det ska kännas bra och tryggt för alla är tanken. Procedurer då. Rödet ställer upp 650 meter in på banan. Startordning enligt order. Efter klartecken från röd 8. Röd 8 står alltså sist på banan och de andra grupperna emellan. Så börjar gruppstarten. Och efterföljande högersväng mot B1. Startintervall 2-3 sekunder när man rotar, det har jag sagt. Efter cirka 68 sekunder så har första roten i nästa grupp påbörjat sin start. Så det här kommer att gå, alltså vi är uppe på 16 sekunder här. Någonting.
Det är också viktigt här nu då att röd 1, man ska ha med sig 4 grupper här i en samlingssväng. Så att normalt sett så gör vi ju samlingssvängen ganska tajt när vi bara är 4 flygplan. Så det kan man tänka på. Vi landar, ja landningen då. Vi landar 90-01-04, bryt över plats enligt pilsnerprincip, vänstervarv. Eller vid andra passet här om vi har ställ ut ifrån Ayanapa. Då kommer vi att flyga ganska långsamt. Vi kommer lägga oss på kö. Så det är ju möjligt kanske att vi kan direkt landa gruppvis med separation där. Jag kommer att gå igenom också hur uppdelningen ska gå till. Farthållning då. Mach 0,55. Det blir cirka någonstans mellan 600 och 650 km. Vid B1 så ska gruppformationen vara klar. Gärna innan, det kommer den sagt att vara. Mot B2 så kommer gruppcheferna att flyga in sin grupp på röd 1 enligt Julegrans schema. Man följer sin gruppchef och håller sin position så gott det går hela tiden, så sköter gruppchefen allting. Och beredd på samlingsvarv. Kommunikation, det sköter gruppchefen också. I sändning mellan divisioner och grupper så är det färg och taktiskt nummer. Och efter start så går vi över till kanal 1 som vanligt. Ja, och det är ju väldigt kul, de som kan. Men det är ju en bonusgrej här om vi kan screenshotta och lite bilder och lägga i Discorden senare. Så. Med den option. Så här ser det ut då. Startordningen. Rådet kommer taxa ut på länken, Bertil, och ställa upp där. Och så ställer vi upp blå, gul och röd. Så här kommer vi att flyga. Och för de som ligger ytterst här så är det enslinjen här ni får ha koll på och framför varande. Vi kommer för de som ligger bakom som till exempel blå 6 och blå 2 som ligger bakom här. Vi kommer ligga som fen höjd under framförvarande flygplan. Det gäller alltså hela röd också. Det är 4 flygplan som ligger efter varandra. Så vi kommer ligga med lite höjdskillnad neråt då. Och det gäller ju också bakåt i granen. Så alla ligger inte på exakt samma höjd. Då har vi nästa bild. Det här är alltså uppdelningen då. Ni ser BFM här. Det är alltså Stadium Ayanapa. När vi kommer dit, då kommer vi alltså ha Ayanapa cirka klockan 3. Och direkt efter Ayanapa på BFM, då kommer röd 5 att separera, bryta höger och gå mot platt. Därefter gul 5, gul 1, blå 5, blå 1 och röd, därefter röd. Så här har vi de två procedurerna då som är tänkbara. Ja, så vänstervarv över plats där och så snurrar vi ner lite snabbt. För det, actiontiderna kan bli långa idag så det är bra om vi har koll här hur vi kommer ner säkert och smidigt. Utan haverier. Den vänstra bilden, den vänstra direktlandningen här, det kan ju vara för att om vi flyger med ställ ut till exempel, då blir ju, kommer allting att gå mycket långsammare. Så det är möjligt att vi kan tajma och direkt landa ner på banan 04. Det får vi se. Och här är era förarkort ser ut så här. De är inte riktigt, alla är inte riktigt uppdaterade med namnen här. På grund av att listan ändrar sig med det sista. Så det är egentligen ert förarkort som ni har någon koll på var ni ligger och så. Vi ska se om jag har, det är nog allt så långt. Det här är de här basformationerna som vi normalt sett flyger i på uppdrag och allting. Så det ska inte vara några större konstigheter. Ja, är det någon som har några frågor? Annars så har vi en chans till mellan debriefen sen också. Mm. Kul va? Ja, svinkul.
Det är det blir kul. Jag kan också tillägga så här att om vi ser tidsscheman här som är postad där till höger. De här orterna, de ligger ju alltså på varsin sida om rutten också, så vi kommer inte att flyga zigzag här eller någonting, utan vi följer färdplanen. Ja. Det var allt. Hur har det löst sig med anmälningslistan här då? Ser ni den här nu? Eller? Ja. Ja. Jocke är flyttad. Känner du till det, Jocke? Jag såg det tidigare. Funkar det? Där? Ja då. Mm. Se, det är någon som... Det är Hawkins kommer sent där, så du fick ta hans plats där. Så han hoppar in. Känns det bra för alla? Mycket. Mm. Absolut. Riktigt snyggt. Då är det väl egentligen bara att vi startar igång. Servern hoppar ner i våra grupper. Och som sagt var kanal Adam och kanal 1. Ja. Tänkte du, jag kan ju ligga i samma gall om du vill. Jag visste inte om jag skulle hoppa ner till dig eller om du skulle hoppa till mig. Ja, ah, precis. Vad sa du förresten? Nej, men vi kan ju ligga här i Victor Gul 1 då. Ja. På Discord om du vill. Det blir bra. Strula. Men nu, när skulle vi taxa ut, du och jag? Efter blå 5. Blå 8. Där tänkte jag ha koll på. Och sen så... Jag tror vi kan ställa upp. Du, och sen taxar jag efter dig, va? Ja. Ja. Så tänkte jag dra samtidigt som dig. Ja, ja precis. Det kan vi göra. Great. Japp. Ta på mig VR bara. Chief, turn on the ground power. Copy. Ground power is now on.
2051 till höger femma. Öppen blå ett anmälan. 2 3 4 Och öppen blå fem anmälan. 6 7 En röd femma anmäla. 2 Ja, 6 Röde 1 till samtliga gruppchefer. Anmäl när ni är klara för taxi. Det är ett grupp på 2 som gäller på taxi.
för att ta gott. Gruppen röd 1, motorstart. Gul 5 håller på att starta upp, så är jag alldeles strax klar. Uppfattat gul 5. Gruppen röd 1, efter andra anmälan, klar för taxi. Tryggt här. Två klar. 4 klar. Hey, what are you doing? Gul 5, taxa efter gul 1. Nej, pedalen funkar inte. Vänta. Jag håller på att rycka en massa kontakter för att kolla. Nu. Gruppen rör 5, tack. Jag fick manuell bränsleregulator, va? Stick, du håller sen knappen intryckt på FR24. Hälsa att jag måste starta om.
sätta en röd omvattare. Jag har röd omvattare. Vi taxar till 04. Röd 8 till röd 1. Röd 1. Vi kommer starta med 3 kärror och röd 5 kommer att avsluta i luften. Ja, det är uppfattat. Är det anmälan klar från röd 8? Nej, röd 7 anmälan. Uppfattat från röd 1, röd 7 klar. Gruppen röd 1, full gas.
för röd 1 att använda. 2. 3. 4. Från blå 1 att använda. 2. 3. Samtliga gruppchefer då har passerat B1 mot B2 och har höjd 380 meter, fart 0,55. Slut. Jag har fattat på ett. Blå 5 från Q5, har du kommit fram information? Jag är blå 5 på väg fram just nu. Jag ligger lågt lite. Har du kontakt med mig? Ja, blå 5 har kontakt. Vi passerar över dig ganska snart här. Röd 1, blå 5, anslut. Var det röd 5 som har anslutit?
Ja, så är det röd 1 och blå 5 anslut. Blå 5 uppfattat. Och röd 1 till samtliga, då har vi 5 km kvar till B2 för en högersväng. Jag har kommit av högersvängen och så samlar ni det sista i kurvan. Rödet, jag rätar ut mot B3. Det 400 meter och 0,55.
R5 är bak och meddelat. Det är jättesnyggt. Det är bra. Här nu till allihopa, det är ett tryck på fart, automat farthållaren en sekund fram och tillbaka och då kommer planet bli automat balanserad. Harra, det är till samtliga, då påbörjar vi svängen mot P4. Jag har kämpat allihopa från rad 8. Jättesnyggt. Röda från gul 5, jag tror Kane hamnar ur. Har röda uppfattat, har vi någon annan i blå 1? Ja, blå 2 har tagit blå 1 plats. Har du uppfattat röda 1? Havererade på det. Server connection timeout. Hej då. Bra jobbat allihopa från rad 8. Tack pappa.
jättebra jobbat från vår lotta. Rödet, samtliga grupper, då passerar vi B5 och då löser vi upp jordgranen i turordning bakifrån. Ja, gruppen röd 5 separerar bakom. Kan gruppcheferna rapportera allt eftersom de lämnar formationen? Gul 5 och gul 1. Röd 5 kan man vara. Blå 1, gruppen lämnat huvudet. Och röd 1, vi gör en vänstersväng till 60 och sen in mot basen.
8 är med i varven. Gruppen röd 5. Vänster med vind för landningsbana 04. Blå 5, anmälan. Sök. 7. Gruppen röd 5, kort signal, bana 0. Bana på gruppen blå 5, går in med plats och vänster sväng, landning bana 04 efter gul 1. Röd 8 finalen är klar. Gruppen röd 1 anmäler. 2. 3. 4. Gör 5 landningsklar. Var nappa gruppen blå 5, sänker final, bara 04, kommer in som nummer 2 efter gruppen 1. Gruppen röd 1 på väg in över plats 450 meter. Och blå 1 med vind vänster varv 04. Gruppen röd 5 lämnar banan. Stanna på blå 5, landningsklara för 004. Röd 1 bryt.
Victor 43 final, landningsklar. Gul 5 har lämnat banan. Gruppa röd ett ställe. Blå 1 lämna banan. Blå 1 lämna banan. Chief, turn on the ground power. Copy. Ground power is now on. Request refueling. Request copy. Rearming. Copy. Refueling complete. Ja, röd 1 och har du 4 reserverade plats för västerut på plantan. Jag har fattat röd 1.
Rearming complete. Du sa något där förut, Bulletproof. Jag kände liksom att undrar ifall han vet att vi kommer in över honom här nu. Mm. Ja, men jag kände på mig liksom att jag var tidig. Ja, precis. Så att jag var lite där för jag ville liksom ha koll på dig. Ja, mycket smart. Jag är tillbaka. Perfekt. Sitter i Olofsalen. Ja. Då ser vi att vi har några kvar nere i... Det är några som inte har kuperat, va? Mm, det är nog jag tror jag man blir framkring. Oh. Jo, att du tar Markström och stänger av motorn och öppnar huvudet. Men gör det i den ordningen. Några som har motorerna fortfarande igång. Ja, jag har inte fått markströmmen. Nähä. Inte tillräckligt med sladdar. Nej. Men kan vi släppa igen? Han lämnar här. Har vi alla samlade? Ja, öppna huvudet. Jag tänkte så här att är det någon som har något att tillägga nu? Annars tänkte jag om någon behöver sträcka på benen lite grann bara och så bränner vi av nästa pass också. Blå ett blev utkastad från servern helt plötsligt. Oj. Och då blev det lite fort så att blå två tog min plats. Men efter ett tag kom vi fram till att det fick till följd att gul 1 följde med blå 2 fram.
Så, vilket blev att gul 1 och blå 3 var på samma position helt plötsligt. Så det håller på att bli lite kollision där. Mm. Så det hade nog varit smidigare då om blå 3 och 4 flyttade fram ett steg i formationen. Mm. Ja, men gul 1 låg kvar i ursprungspositionen istället. Ja, då hade ju blå 1 och eller blå 2 och gul 1 legat kvar där de låg, men ja. Det blev lite fort där. Så jag kom på det sen efter att det är ju gul 3 och 4 som ska flytta fram egentligen. Mm. Ja, ni hörde, jag sa det på radion. Jag kan säga det igen. Några oscillerar lite upp och ner och det är helt okej, för så är det ju alltid. Det första man kan göra det är att försöka trycka till höjdhållning under en sekund, så får man kärran trimmad. Och då har man ju spaken i mittenläget, där det är lite lättare med utslagen. Och annars, man kan ju testa att dra ner känsligheten. Antingen man ökar kurvaturen på axeln. Men i pitchen så kan man faktiskt begränsa pitchen. Jag tror ställarna har begränsat till 85% eller något sånt där. Eller göra både och, att man har kurva och begränsad pitch. I alla fall när man ska flyga formering så här julflygning, då kan det vara ett läge att göra. Ett tips är annars att du trimmar fram tungt. Det är mycket lättare att hålla höjden om du har lite tryck i spaken. Mm. Och hålla med tummen och pekfingret kan jag tycka också ibland. Därför att utan att man tänker på det, så har man hela handen i det läget på styrspaken, så då får man också lätt med oscilleringarna. Men det såg jättesnyggt ut. Jag tyckte det här var väl bästa julgranen ever. Mycket stabilt och fint var det. Vi hade röd, hade ju lite strul i starten som ni hörde här. Så. Ja, just det. Min lågtryckskran. Jag fick ett fel på lågtryckskranen. Började med att mina pedaler försvann, och så när jag dryckte ut sladden och stoppade i sladden, då tappade jag lågtryckskranen. Aldrig varit med om det felet förut, så jag var tvungen att ta en ny kärra. Någon mer som har något att tillägga? Kom ihåg att andas och slappna av axlarna även under svängen. Man hör det bli knäpptis när svängen börjar. Andas, slappna av axlarna. Jag tyckte faktiskt svängarna såg verkligen bra ut. Ja. Alltså längst bakifrån såg det ut som att de var väldigt snygga i våg. Ja, vi kan ju titta på TacView senare sen och se lite grann hur vi lyckas samla och sådär. Men ska vi, är någon som behöver gå någonstans, eller ska vi köra nästa pass direkt? Jag kan ta en minut. Ja. Jag skulle gärna innan muggen. Men jag såg också här nu, jag tog av mitt headset lite grann, mitt VR-headset, och då det brukar alltid krascha, så att nu har jag ramlat ut ur spelet, men det är väl bara att hoppa in igen, tänker jag. Ja. Bara hoppa in och kör en autostart, tror jag. Lite var det bara, för vi står inte där vi stod förut. Ja, precis. Ja, men han har sin plats, tror jag. Ja, bra. Ja, vi står ju 2, 3, 4 där som vi gjorde när vi... Ja. Annars så får vi lösa det helt enkelt. Vi ser. Ja, men du tror jag nu ska kunna komma in utan problem. Ja, men det är bra. Jag är iväg en minut. Ja. Annars blir det en jävla smäll. Ja. Jag kan ju motorstarta och glida fram lite om vi vill kanske innan han. Ja, men han är trea i röndet, va? Det är fyra. Ja, fyra. Ja, den platsen ser ut. Vad leder? Mm. Men en fråga då. Vad ska vi göra för att det ska bli ännu snyggare? Gång två. Bara träna. Inverterat. Inverterat. Nej, men jag som ligger på blå 7, så långt ut på högerkanten. Är det viktigare för mig att hålla min raka linje på granen, eller ska jag försöka hitta djupledsposition så att jag ligger mitt emot blå 3? Nej, du tittar ju på granen mot ettan, tycker jag. Ja, då håller jag bara den. Ja, sidlinjen är väl viktig också för det ska bli snyggt, så att säga. Att du ligger parallellt med 6, 2, 3. Jag tyckte blå 7 låg jättebra. Jag låg ju bakom dig, till vänster om dig. Däremot så blå 6 var lite släpande. Så du kan gärna gå fram lite.
Vem det nu är som... Det vi pratat om redan. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Mm. Ja, det som är lite svårt är att veta vilken man ska ligga bredvid när man ligger lite i gröten. För det kommer lite plan lite från far och vänster och höger. Vi gjorde ju flera gånger, så du bad ju mig vingtippa lite Pakisam, och det funkar ju om ettan i varje grupp bara lite försiktigt vingtippa, det ser man tydligt i formen. Jag tror att från vi längst bak i ledet här nu så var röd åtta lite före innan någon blå grupp, tror jag. Kanske inte gör någonting, men jag tror att man ska försöka hålla ordning på gruppen innan man flyger fram, tror jag. Ja, det var nog jag, tror jag, i gul 5 som var lite före blå 5-gruppen där. Ja, men, fick flyga just det. Ja. Ja, när vi kom så var både röd 5 och blå 5, gul 5 på plats för oss. Jag var lite tidiga. Ja, men ska vi testa det att vi formerar grupperna först och så med liksom 100 meter. Så anmäler de på plats, ja. Och så när ettan ser att vi är hyfsat samlade i gruppen, då kan man ju gå in på sin position. Ja, precis. Så att stick, vi behöver inte ha bråttom in. Nej, det var som man gjorde i verkligheten, tror jag. Ja, precis. Så att vi håller ihop våran grupp och sånt. Bara så vi har visuellt på allting. Men vi hade lite strul i början också, så att... Men det är väl två saker. Vi har väl dels aldrig haft så här stor julgran. Jag tror vi hade en som var lika stor när alla i Nosik flög, men med olika kärror. Ja. Men aldrig en så här stor med bara Viggen. Och dessutom väldigt tajt och snyggt. Tänk på det också, att rapportera när ni lämnar formationen, för man ser ju inte bakåt. Hur var den ordningen där? För blå eller röd 5? Ja, sjönk ni ner och en gick iväg, eller? Jag tyckte vi gjorde rätt. Sen bör det nog vara gul 5, gul 1, blå 5, blå 1. Ja. Det var vi som var lite långsamma där i gul grupp, så att vi fördröjde det lite, men ja. Och framförallt rapportera när ni lämnar. Jag låg ovanför formationen då. Det blev jag bara Simon. Gul grupp var ju lite sen, men sen samtidigt som gul lämnar så var blå 5 lite tidig, så det blev att det blev 6 flygplan lämnade nästan samtidigt. Så ja, det såg lite riskabelt ut där. Jag tyckte Gur sa att vi har lämnat redan. Ja. Så därför fick jag lite bråttom. Uppfatta alla att röd separera röd 5. Ja. Ja, det gjorde vi. Bra. Jag bara fundera på, för vi gjorde ju så rödet, så vi svängde ju vänster och gick som en 360 och sen in, bara för att få ut lite avstånd in mot basen. Var det trångt inne över plats och vid landning, eller gick det bra? Gick det, var perfekt. Vad det jag såg från marken. Ja. Vi kom i nästan 180 grader fel mot vad planeringen såg ut. Men ja, vi kom in i banans riktning typ. Ja. Men skulle inte alla svänga höger vid delningen? Jo. Jo. Mm. Då blir man ju en kolonn automatiskt. Ja, så nu, ska vi ta ställning till om vi ska dra och ställa ut avstånd 15 innan varje nappa. Och separationen. Och då är det ju så här att jag tror att vi kommer ligga på 600 någonting, 0,55. Och då går det ju att dra ställa ut och så bara trimma vi lite, va? Jag kommer sjunka ner ungefär till 600 km i timmen. Perfekt. Och så ropar jag ut och så säger jag, ställ ut på 3, 2, 1 och så tar jag ställen. Och jag bibehåller min hastighet, kanske till och med ger lite extra i pyttelite extra i gasen, inte kommer ifatt mig överhuvudtaget om ni är lite sena med ställen. Men klipp ställen samtidigt som jag gör det. Ja, det måste, så vi gör det samtidigt. Se hur det blir. Och sen kommer inte jag sjunka direkt i hastighet, så jag ger er lite utrymme där bak, utan jag kommer sen successivt ta ner farten lite grann till 400 sjunkande, men långsamt då. Jag kommer ju inte gå ner på någon tomgång eller så. Men betyder det att vi kommer flyga med ställ ute över stadion? Ja. Okay. Och direkt vid separationen går till på samma sätt. Så troligtvis så kommer vi kunna flyga in på kolonn och direkt landa med början gruppen röd 5. Ja, men ska vi då separera egentligen, eller?
Ja, vi måste väl separera. Måste vi, annars så... Ja, men om vi går direkt in. Är det inte bättre att jag går direkt in som etta och landar då bara? Ja, men banan är inte så bred så att vi kan landa allihopa. Vi måste separera så vi blir en kolonn. Ja, men sträcker vi inte bara ut då? Ja, men det är samma som sak vanligt. Ja, då kör vi samma sak igen då. Ja. Och lägger oss på ett långt led för bana 04 helt enkelt. Ja. Vi går inte över plats nu, utan rad 5 går in först på kolonn och direkt landar. Ja, vi direkt landar. Ja. Mm. Mm. Men då blir det en vänstersväng vid brytningen då alltså? Nej, höger in bara. Höger som vanligt. Alla har jag rappat klockan 3 ungefär. Och kan man inte göra direkt landning? För det blir ju så kanske för de sista, då får man väl göra en vänstervarv och gå in och landa. Ja. Nej, men alla ska svänga åt samma håll så det blir en kolonn. Jo, fan, det är en sak. Men om man kommer in snett över banan kan man ju inte direkt landa. Då måste man ju göra ett bryt. Ja, men vi flyger in på kolonn mot bana 04 direkt landar. Det går. Ja, men då är ju grejen att man måste bryta så man har ganska snabbt allihopa. Det är lugnt. Det är bara att svänga. Så vilken ordning landar ni i då? Röd 5, röd 6, röd 7, röd 8. Ja. Gul 5. Gul 1. Ja. Blå 5, 6, 7, 8. Blå 1, 2, 3, 4. Ja. Och röd 1, 2, 3, 4. Japp. Japp. Perfekt. Ja. Och alla tar visuellt på sista planet i framför våra ja. Grupp. Vi provar. Och försök att hålla upp farten lite i landningen. Så inte någon faller ur luften. Ja, vi får hålla. Jag har skrivit här på förra kortet att vi trimmar ut och håller 400. Ja. Ända från stadion och fram till... Det är dags för landning. Bromsa ganska sent. Mm. Är alla redo? Japp. Då är det samma rutin. Ja. Du startar upp bara. York. Raymond. Gör 5 klar. Thank you.
är redo för taxi. Ja, den femma är klar. Gruppen röd 1 i turordning. Ja, är klar för taxi. 2. 3. 4. Gruppen röd 1 till Viktor Flottiljan och taxör. Gruppen röd 1 ut och grupperna blå 1, blå 5. Gul 1, gul 5 och röd 5. Annapgrupp blå 5, taxar efter blå 1 från 4. Gör 5, taxar efter gul 1.
Har röda till samtliga. Kontrollera landningsstrålkastare till. Röd 8 klar. Har röd 1 uppfattat, röd 8 klar. Gruppen röd 1, full gas. Så 3 om 3, 2, 1. Fem från gul 5, kan du vinktippa lite? Rödhet från gul 5, ligger du kvar på Adam eller? Ja förlåt, helt rätt. Rödhet, gruppen rödhet, kanal 1, skifta. Gruppen blåhet, kanal 1, skifta.
Och blå 5 kan ha lätt skiftat. Fyra. Grupp blå 5 anmälan. 6. 7. Gruppen blå 1 anmälan. 2. 3. 4. Gul 5, jag har tappat gul 8, jag har ingen kontakt på mig. Ja, där har han. Nej, jag menar blå 8. Röd 1 i röd 5. Röd 1. Hastighet. 0,55. Blå 7 från gul 5. Blå 7. Är du med här i formationen?
Ja, jag blåser 6. Kan du säga igen? Över granskuggan nere till höger. De som kan titta.
blå 8 lite framåt. Det är bra, det är blå 8. Ta ett ögonmärke där. Ja, jättebra. Ja, det är häftigt. Jag ligger här bak och ser 13 vikar som ligger finstryckning. Bra jobbat, röd 7. Lite framåt. Bra jobbat, eller hur? Bra jobbat. Och där.
jobbar vi inom på våra positioner sakta och säkert. Lite fler som är vi planerar. Samlat allihopa, tajta till ett byte lite grann från flankerna, blåa grupperna. Tänk på referenserna, vinkena mot ämne, vinkena mot tjuven. Radarvana mot tjuven. Ja, okej. Det är radarvarnan mot nackstödet. Bra kämpat allihopa. Rödet till samtliga förbereder för att ta ställen. Jag återkommer. Rödet till samtliga. Ställ ut på 3, 2, 1. Snyggt jobbat, alla.
samtliga upplös julgranar i turordning. Ja, röd 5, bromsar, separerar och går ut höger under 40. Gul 5, lämnar formationen, höger sväng. Fem skifte kan ha ladan. Skifte. Gruppen röd 5 landar kolonbana 04. Korten om. Gul 5, allmänna. Han har på blå 5, gruppen, T-gruppen kommer in under landning. Lång final på 04 efter gul 5. Roten gul 5, kort final. Ja, då har röd 8, gruppen röd 5 lämnat.
som blå 5 lämnat honom.
Gallo. Ja. Om du går in på... har du heat blur på Discord eller? Nej. Nej, okej. De har gjort en trailer för F-14. Ja. 0,88. Microsoft Flight Simulator. Ja. Jag får ju lägga upp ljudkortsfoto där. Jag ska ta och söka på det. Jävligt cool video. Ja, det hittar jag. Är den värd att köpa? Vänta, de har släppt den än. F4 ni pratar om. Ja, du sa F4. Ja, eller hur? Det blir confused. Den blir nog riktigt fräckt. Ja. Det är ingen Viken. Det är ju samma era i alla fall. Precis. Så en Vietnamkarta på det. Med kolla kartan kan en julgransflygning över Norrbotten. Det lär ju garanterat. Ja, det skulle vara fräckt. Precis. Känns som det kan bli nya hemmakartan, eller? Det är, ja, det är sagt. Det här skapet, inga krascher eller ingenting, det funkar riktigt bra med. Ja, det är ju jättebra. Ja, det var det grymmaste. Jag kan säga att det sista kortet jag tog blev mig faktiskt bäst. Jag tänker att jag räknar till... 13 kärrar framför nosen. Har du tagit några screenshot, Prolof, eller? Jag startar en tråd så kan ni väl lägga i på Facebook. Då är alla nere, va? Vänta på... Är Gallo här, vart vill han ha filmerna? På YouTube. Du vill ha dem på YouTube? ja. Är det redigerad, eller hur? Vi kan väl ta det sen lite. Okej. Okay. Ja. Mitt blev bra trots allt, så att jag är nöjd. Det är fint. Mm. Ja, vi väntar på Anders, va? Anders och Packe. Okej, då är jag också med. Där, då är vi alla med. Jaha, då ska vi ha lite grupperna i tur och ordning då, som vi brukar ponsamma. Ja, för vår del så gick det ju väldigt bra tycker jag. Att plugga etta här är ju inte så jättesvårt. Utan det var ganska bekvämt. Jag vet inte vad då jag uppfattade som tvåan, trean, fyran hade det också ganska behagligt. Ja, ja. Ja, absolut. Det såg jag väldigt bra och stabilt ut där framme faktiskt. Ja, det kändes väldigt stabilt faktiskt. Hur kändes bryterna då? Och där hade jag nog förväntat att man skulle gå lite snabbare för alla grupper. Och, men som sagt, vad? Vad menar du med bryten i svängarna eller vad? Ja, nej, efter BFM där in mot plats då. Ja, okej. Okay. Ja, det tar ju lite tid där för alla ska komma ur ordentligt. Det är ju lite trångt. Mm.
Men vi drar över med 20 minuter. Jag hade nog förväntat mig mer, för det är rätt mycket flygplan som ska ner. Så totalt sett så verkar det gått bra in i alla fall. Med alla action-tider och taxi och allting. Så. Mm. Har ni något mer därifrån? Nej. Då är det Per-Olof. Ja, det var... Jag måste säga, över förväntan och alla låg stabilt. Några gick lite upp och ner, men på det stora hela inga farliga manövrar som jag tyckte jag kunde se. Landningarna blev perfekta. Så att, det var riktigt snyggt den här gången. Jag tror vi med stolthet kan säga att bilderna jag tagit är ganska representativa. För om åren när man har tagit bilder så har man ju liksom tagit 700 bilder och valt ut två när alla ligger i position. Men den här gången kändes det som att alla låg snyggt. Mm. Ja, inget tillföra för ni andra? Jo, gjorde sig första gran idag, eller? Ja, jajamän. Gjorde baron också, tror jag, i röd division. Jajamän, första gången. Det var kul att ligga i mitt av allting där, flygplan runt omkring sig. Mm. Det ligger ute en tråd nu på Nosig Facebook, och vill ni dela bilderna privat så är det okej för min del. Joke, hur upplevde du det då? Där. Var det bra? Ja, men det är ju bara roligare och roligare. Efter man skaffar VR så är det ju... Jag har ju skitkast grafik, men jag gör vad jag kan. Och att följa i det här, det är bara roligt. Mm. Det var bra jobbat. Ja, Kane. Om det inte var någon mer som ville tillägga något idag. Ja, jag har inte så mycket att säga. Jag har stirrat blint på röd 1 och röd 3. Men det kändes bra där framme. Så det är nästan att de andra får säga mer. Nej, men jag tycker det funkade bra. Det var i svängarna var det lite wobbligt så att säga, rent allmänt. Men annars så tycker jag att det var jädra snyggt flyget. Mm. Då var ni klara där. Hur kändes bryt och där och med ställa ut allting nu? Det såg ju bra ut från våran position, men det var inga problem, såg det ut som. Nej. Funkar. Nej, vi överlevde. Alltså, det var ju premiär för mig, så det var riktigt roligt. Så du? Alltså, det var premiär här också. Det var riktigt kul. Mm. Ja, den här har man med sig långt in i EU-ledigheten som man sa, det tror jag. Ja, Aktab. Ja, på det stora hela, det är ju jättefint. Ponsam ledde jättefint och mjukt och höll farten förbaskat bra. Jag tror jag kan nu varenda skruv och en färgrepa på röd 2s maskin i alla fall. Vi hade Snobben gjorde väl sin första julgran. Jag vet inte, Oakley, har du varit med och flyttat julgran förut? Nej, det var faktiskt fört också. Ja, kom ju att du var med i fjol tror jag, va? Nej, det var jag inte. Ah, okej, okay. Så vi har tre nya julgranar. Och de skötte sig toppen. Jag märkte vad snabbt jag blev bortskämd när Ponsam ropade ut först inför svängarna första varvet. Jag tänkte det var lite overkill kanske, jag behöver inte göra det kanske. Men när du slutade jag säga så var det. Det var jättebra. Ja, okej, då skulle jag fortsätta med det. Jag tänkte det är jättebra kommunikativt och så, men nu är alla med, nu är det andra varvet tänkte jag. Yeah. Men ja, okej, då vet vi. Ja, det var inga problem. Men om man vet att så kom de väldigt plötsligt. Okay. Ja, tänkte jag på något mer. Det, alltså ställ ut funkar jättebra och egentligen så känns det som att det blir lättare också när ställen är ute. Liksom. Bara alla kan synka själva. När man drar stället så känns det som att allting lugnar ner sig lite grann. Mm. Håller med. Jag tror om någon kommer på efterkälken med ställa ut eller att någon kommer väldigt långt efter, då kan det nog bli lite svårt att komma i fatt. För då får man nog dra på rätt rejält. Men jag tyckte att alla var med istället där. Ja, tror det. Ja, det får vi. Ja, slut på 5. Ja, Gallo. Ja,
Det gick ju rätt bra. Det var lite, lite svårt att komma i fatt i den där högersvängen när vi startade. Men jag tycker det ordnar sig rätt bra ändå. Och som du säger, när vi fick ut ställen så blev det mycket stabilare, mycket, mycket skönare att flyga. Överlag tycker jag det gick ganska bra, allting. Eller vad säger du, Bullprov? Ja, jag håller med. Det är ju svårt då, när man ligger så långt bak i formationen när man ska jaga i fatt efter start där. Och liksom, ja, så man kommer in med rätt fart och sådär. Men jag tyckte det funkar bra. Jag låg ju bakom blå 7 och, nej, blå 6 och blå 7 tror jag. Och jag fick inte koll på blå 7 där i början i andra passet här. Så att, det var väl därför jag frågade. Du var Victor 52 va, blå 7 eller? Ja, vi gjorde ett skifte där så att blå 6 blev blå 7. Så att, aha, ja. Ja, det var därför jag inte kände igen Fia. Alltså, jag trodde liksom precis. Blå 8 låg till höger om mig. Nej, ja, ja. Det var ett taktiskt val som vi försökte skärpa till lite. Så. Ja. Jag fattar. Nej, men jag tyckte det funkar bra. Landningen var inget att säga om, det var ju bara att svänga ut och svänga rakt in och landa. Det var lite anledning av det här att jag valde att ligga på taktiska nummer och färger i Europa, här att man kan ropa på varandra snabbt kanske. Sådär. Men det kan ju bli lite fel om man byter där. Helt naturligt. Men jag tycker det var, ja, jag tror det var helt rätt ändå, för att hade vi använt något annat hade det blivit ännu rörare. Ja, nummer 16, vem är det? Ja, precis. Mm. Mm. Nej, men det var perfekt. Ja, ska vi titta lite tackvju kanske? Eller är det någon som vill se? Jag har inte kollat själv. Så. Det är kul. Ja, gärna. Så kan alla titta på sin egna insats själva sen. Det är inte kul. Polsan får tillse att det skickas en bild till Master Arms, gissar jag. Men packa på ensam. Bara för att säga en sak. Jag tyckte kommunikationen funkar ju suveränt bra idag. Alltså alla anmälningar, alla liksom gjorde exakt det de skulle. Det tycker jag funkar kalas. Ja, det är ett skoj faktiskt. Ja, verkligen. Mm. Det är min uppfattning också. Och sen, jag vet inte om du har sett det, Ola Gallos film från förra året. När vi flög. Nej. Det är riktigt radion där, det är riktigt musik alltså. Alla gör världens kanonjobb där. Ja, okay. Och det är likadant idag. Jag tycker det här är skitkul. Jag håller med dig. Det var ändå kul att vi la in det, att vi bytte från Adam till kanal 1. Så man liksom fick in den där träningen lite ändå. Och byta kanal i formation, inte så enkelt heller. Nej. Nej, och det är ju sådär, ibland så när man ligger som etta då tänker man såhär, jag ska inte säga till gruppen att vi byter precis i svängen, för alla har ju inte mappat på någon snabb knapp. Man vill ju helst kanske plana ut och ligga rakt, och så då kan man be gruppen byta, för annars kan det bli väldigt vingligt och folk ska ner och leta efter radiokanaler där. Ja, men alla liksom hängde med på byterna och anmälningar och allting. Jättebra. Som vi har, i alla fall som jag har tänkt med grundstrukturen i det hela, det är att om man är med och flyger på veckorna i de vanliga formationerna här, granen är uppbyggd med de här formationerna som vi flyger, plus radiomomenten, det är grejer som vi normalt sett gör i F22. Mm. Så att tanken är att man ska känna igen sig ganska bra. Jag tycker nog att det har lönat sig lite, va? Tycker ni inte det? Absolut. Mm. Klarar man att vara med en torsdag så klarar man ju att vara med det här. Så det är bara att målet är lite annorlunda. Mm. Och fyll gärna på med bilder sen om ni har några till tråden. Så att... Jag startar tackvjun då, så ska vi se. Om någon... Man får ju droppa av när man vill naturligtvis, men det kan vara kul att titta in ett sånt här. Och så får ni säga till om det är något särskilt ni vill se så. Så. Då ska vi se hur samlingarna går till första.
Är det här första passet eller? Ja. Mm. Där kan jag säga, det var lite hönköparall bak. Ja, vi rörde, vi hade strul i början där så också. Den kändes mer kontrollerad förra året, det här att grupperna kom in i tur och ordning. Det var lite som du säger här, men alla jobbar stenhårt för att det. Blået kom upp alldeles för fort. Vilka är där? Det är där till vänster. Ja, just det. Mm. Och sen sakta ju inte flygplanet ner heller. Det här ser man, här kan det bli svårt för alla att identifiera sin grupp ju, om man... Så, där var det. Där uppe. Här, eller ja. Ah, okej. Okay. Ja, men han har lite dålig grafik också. Det, alltså, vi får ju ta med här också att alla sitter ju med olika material och så. Ah. Så att, det här är ju... Det här är stoppeninsatsen. Jag kör framåt lite, eller? Ni får hojta om det. Ja, för min del packar för min del, då får du gärna spola fram det här. Ja, men det är inte... Du får inte känna någonting, för det här är liksom ingenting. Nej. Så, jag menar, jag tycker alla skötte så bra ändå. Alla inberäknat. Vi tittar på totalen på F22. Det är inget annat. Så. Kan du zooma in lite grann för att se? Mm. Är det första formeringen, visst? Ja, det första passet menar du, ja. Ja. Mm. Det ser väldigt tajt ut här. Ja, ser det ut som en julgran. Mm. Kan du zooma in ännu mer som man ser? Någonting, ja. Mm. Och Joak hade lite problem med tekniken idag, så det är därför han släpar lite. Jag tänkte ni säger så alla vet. Jag kör på 1070 TI-kort. Ja, det är som att köra VR på det. Diabilder. Ja. Ja, men det är... Diabilder. Någon här inne har hjälpt mig att få det att funka. I alla fall. Så att det lirar. Jag har 45 fps. Vi som är gamla minns de där filmerna som man körde med diaprojekten och så pepte till så fick man en ny bild. Det är väl ungefär så. Ja, är det du packar där som svänger upp eller? Ja, där. Ja, du svängde upp och kollade va, visst? Ja, men vi håller på att dirigera in alla här också samtidigt. Så ja. Jag har backat av lite grann. Ja, men det var någon som vek upp där. Det är nog jag som flyger ovanför. Men vi är ju formerade här i princip. Och så säger du till dem på höger flanken och tajta till va? Det är första, pratar ja. Inte så mycket om det. Men är svängen här, om man tittar på svängarna här. Den är snygg. Det här man fick gåshud när man låg längst bak och tittade. Bra. Lever jag fortfarande där trea till vänster? Ja, jag lever fortfarande. Ja, just det. Du får lagg här, va? Eller, där kom det. Där var det utkast. Mm. Sen blev det lite rörigt. Ja, Ola, är du kvar eller vart är du? Vem är Ola vill du prata med? Bulletproof. Ja, ja jag är kvar försvann. Där. Då du här. Där, ja. Ja, där är jag. Mm. Ja, just det. Ja, jag krockade nästan där för att jag gul 1 va, hade referens. Alltså Sive som referens. Och Sive tog Keynes plats. Mm. Och där försöker jag komma in bakom Sive, men det går inte. Nej, fast är du snobben eller? Ja, jag är Chupli. Jag är på vänster sida där. Ja, ah, okej. Okay. Han är blå 3 och ska ligga på mig. Men Sive tog hans plats och då blir det både Gallo och Chupli på samma plats. Oops. Det känns som att vi skulle bredda den mer. Ja, både att och. Vi skulle bredda ut den lite. Ja, det är svårt att se i TechView. Det skulle vara kul att se i replay. Jag tror den blev tajtare i andra svängen. Vi ska se andra passet också. Så. Men det kan ju alla titta. Ja, jag tycker där det är det snyggt. Så. Mm.
Då ska ni komma ihåg att här förlorar vi ju Kane var det va, dessutom. Så att alla var tvungna att improvisera på vänstersidan. Mm. Ja, coolt. Alltså. Då ska vi se, brytet kommer ju här då snart. Jag kanske inte. Eller alltså, jag ställer mig på. Det är bra att ni. Mm. Här hade jag tänkt att det skulle gå lite något snabbare där. Ja, men ni först fattar ju inte Gallo att vi skulle bryta. Gjorde vi det? Ja, just det. Lite sent. Ja. Varför bryter de inte för? Men jag tyckte nog att det här fungerar bra ändå. För att jag var, som jag sa, jag var ganska orolig för att vi skulle ha väldigt mycket höga taxitider också. Men det är klart att vi fick ju vänta lite på banan då, men det blir det ju alltid. Jag tror nästa år, eller nästa gång Pontus, så kanske ni skulle taxa ut sist. För ni ställer ju upp först där vi hamnar kvar. Nej. Nu zoomar in lite. På oss där. Där, ja, där. Zoomar in där. Ja, just det, det är två stycken. Jag tyckte det var bara en. Mm. Så vi nästa gäng. Där va? Hörrni, jag ska hoppa ur. Men tack för ikväll. Ja, kul att du hände på. Ja, tja tja. Mm. Hej. Ha det. Hej då. Jag drar fram till nästa då. Gör det. Sådär, nu. Det är ju röd 5 i ordning här också, ska vi se. Och här blev det tajtare, tror jag. Ja. Ska vi se. Ja. Första rundan så gick röd 1 väldigt ganska tajt. Som svängde ganska tidigt. Men den andra varvet kändes som att det svängde längre bort. Så jag tänkte ju gena, men då blev det bara, nu kommer vi för långt på insidan. Mm. Men här känns det som alla har visuellt, va? Det känns ju som en bra bana, eller hur? Jag gjorde bort mig lite grann här, tror jag. Alltså röd 5. Därför att jag missade att vi hade en grupp som... Den här, ja. Ja. Och därför var jag tvungen att stiga. Och det ställer ju till det för de som var i min grupp. Ja, just det. Mm. Så därför tog röd 5 tog det väldigt försiktigt med anslutningen den här gången. Ja, just det. Det tog lite tid där för oss. Och här ska vi se. Då. Vi låg och avvaktade där bak och väntade på att granen skulle formeras innan. Ja. Oj, oj, oj. Vad snyggt. Det första gången vi gör det här. Ju. Det är, ja, liksom, det är någon där ute till höger som jag väntade på. Så fort han glider in så kommer foten in. Där ser du. Där kliver han till höger ut. In. Då kommer, kommer röd 5 in där bak. Ja, här är jag. Där är det. Ja. Ja, just det. Och du tog lite foton där, tror jag. Det var därför du... Ja, jag väntade lite grann här också. Så på visuellt på alla också. För ja. Så svängen kom ganska där. Strax efter det, då var vi hyfsat samlade, tror jag. Mm.
Och det går ju inte att gå fram heller först det liksom alla har hittat sin. Ja, lite så. Så vem låg där ute till höger förresten? Här. Ja. Han är på väg in där nu. Nej, ja. Det var blå. Oppa, va? Ja. Är Kane med här nu? Det är det, va? Ja. Jag överlevde hela vägen. Men hoppade du upp och samlade igen sen, Kane? Eller hur gjorde du? Eller väntade du till andra passet, eller? Ja, jag flög ovanför sen på första passet. Aha. Jag försökte ta lite bilder ovanifrån och kolla läget. Ja, okej. Okay. Jag har ju VR så det blir inga jättebra bilder direkt, men... Mm. Ja. Nej, jag tänkte säga, den som ligger där längst ut till höger, det är en av de brutalaste platserna att ligga på. Den är jätte... Ja, jag tycker den är svårast om jag ska vara ärlig. Mm. Och så får man ju, här ute får man ju dra på ganska bra. Ja, det är stora ja. Utslag mellan broms och gas där. Plus att hela formationen skevar också, så att det är lite att pyssla med där ute. Ja, för där ska man ju sitta och titta in mot ettan nästan, och med en så här stor formation är det ju ganska brutalt. Vi ser, då blir det ju alltså nästa breakpunkt är ju ställe ut. Det här är ju helt, kolla. Ja, vi låg snyggt där inför stadion. Så även som trea vänster så kunde jag knappt se ettan. Nej, du måste ju ha ett fyra plan mellan där nästan. Det var ju många plan där i linje såg jag. Den ligger där. Jag ligger trea vänster. Ja, just det. Men jag har ju vinst framför mig som liksom, han täcker ju hela ettan, så det var inga referens. Ja, det är möjligt att vi skulle lägga ett glesare ja. Totalt. Här är ju Jens linjen liksom. Oj, vad snyggt, kolla. Mm. Jag hade nästan velat ligga närmare. Tyckte lite jobbigt långt bort. Ja, det var där du sa till mig, va, Packisam, att gå in nu. Ja, det är här någonstans. Va? Ja, för jag tyckte så... För nu kommer nog hjulen att starta. Och det här var svårt. Jag höll på att braska in ärslet på den framför mig. Ja, det märks på track för när ställningen kommer ut. Tror du det? Ja. Nu ska jag kolla så här, eller? Ja. Mm. Jag tycker vi gör om det här. Det var skitkul. Mm. Nästa år också. Du vill ha ett år emellan, eller? Nej, jag vilar upp. Jag måste få med Stellan och Larsa. Benke kanske, han var ju varit med något år. När Stellan är nere nu, va? När pilen kommer där, eller? Ja, Stellan är ute. Precis. Är det vektorpil då på planet då? Jag missar nog där. Nej, stället kom precis före, tror jag. Här någonting. Nej. Det är här borta. Nej, det går så långsamt, va, så att de måste vara ute nu. Mm. Ja, jag tyckte det gick bra här. Kom lite på efterkälken där, men annars är det ju... Så stadion ligger ju här någonstans då, ja. Mellan de här fyra fordonen. Ja, blev brytet bättre på den här vändan, tror du? Vi ska se. Nu gjorde jag så att jag släppte av och så dök jag lite grann och så gled jag ut till höger. Mm. Kan spola fram.
Där är någonting. Där kommer brytet, ser du? Ja, just det. Ja, vad är en till som... Ja, just det. Men här börjar det liksom bli... Alla följde oss, tror jag. Ja, det är ju gul 5 och gul 1. De är bara två, va? Där ute. Ja, där de här gallo. Ja. Det är en bullerprov. De flög var sin egen grupp. Ja, men det är snyggt där. Ser ni? Ja, det var faktiskt kul. Vi fick med 4 kärror mer än förra året nu. Trots att det är en sån månad där det är lite andra aktiviteter också. Så att det här får vi vara jättenöjda med. Och resultatet. Och göra det här, bara hoppa in allihopa. Bränna av det här på 2 timmar. Det tycker jag är jättekul och fantastiskt. Mm. Är det någon som vill se något särskilt eller är vi? Vi tittar inte på när jag glider. Kolla här. Jag fick ju min trottel. Hej. Jag har något allvarligt fel med hubben. Jag måste köpa en ny hubb. Men det är ju inget haveri på 2 pass. Nej, det är ju brutalt kan jag ju säga. Inget haveri på... Vad skrev ni? 18 kärrar. Och det här var en tight landning tycker jag också på 18 kärrar. Kan rekommendera att inte köra joystick och flottel eller roder genom en hubb utan direkt in i moderkortet. Ja, jag kände ju det här nu. Den hängde sig så jag slet gasen fram och tillbaka. Ingenting hände. Då kom jag på att jag kan dra reverseringen. Och då vaknade den. Mm, sånt ska direkt in. Annars blir det lagg. Jag har planerat nu 2 hubbar och trottel och gas direkt i datorn och hubbarna direkt i datorn. Mm. Mm. Det var fin och tajt landning. Ja. Jag har väl inget mer att tillägga. Vi återkommer väl med hur det blir nästa vecka. Det blir väl sista då innan juluppehållet, va? Om jag räknat rätt. Nästa torsdag. Ja. Och Gallo, jag vet att det är jobbigt att klippa film och sådär, men slit ihop något enkelt bara att lägga ut. Det är bara roligt att se även, det behöver inte vara världens vackraste. Ja, jag tänkte mig någonting, kanske 4 minuter eller någonting sånt. Ja, så, ja. Hur korta snuttar, för man får ändå jättebra feeling för det hela. Jajamän. Och jag förutsätter att du väljer de bästa. Vad tackar. Bloopers. Ja. Ja, du, nej. Så, ja, varför står röd 5 där och tittar på när alla startar? Ja, jag fick en haveri så jag var tvungen att ta en ny kärra. Så jag var tvungen att titta på er när ni startar. Men jag fick fina bilder där i alla fall. Mm. Det blev fint. Ja, lägg gärna till bilder på... Vart har du postat? På Facebook? Eller? Nej, på Facebook. Ja, Facebook. Ja. Mm. Ja, jag har ingen mer. Jag tackar samtliga för en fantastisk insats. Tack så mycket. Hoppas ni hade kul. Ja, det var jättekul. Särskilt tack till de som var hyfsat nya, för det är ganska modigt att bara hoppa in och flyga julgran. Ja, verkligen. Och tycker jag är liksom all heder till det, för jag vet inte fan om jag hade vågat göra det. Nej, jag vågar ju knappt skriva upp mig ändå. Vi snackade om det här.